Hej, idag tänkte jag filma en vanlig hoppträningsvideo. Jag tror det var väldigt länge sedan jag gjorde det, så jag kände att det är dags. Mina kaniner uppskattar väldigt mycket att hoppa lågt ibland, så det tänkte jag faktiskt göra idag. Inte bara lågt, men jag kommer hoppa lågt också. Jag kommer göra som jag och Fanny gjorde en video för snart 2 år sedan. Jag började med mini, och så hoppar de mini 2 gånger, sen lätt, och så hoppar de lätt 2 gånger och så vidare. Ines, som bara hoppar mini, stannar bara på mini, men de andra hoppar upp till medelsvår. Theo är ju medel och Teddy är elit och Elise är svår, men jag kommer bara hoppa upp till medelsvår. Sen kanske Teddy hoppar lite elit efter det, men jag kommer liksom bara göra den här grejen upp till medelsvår. Så mini, lätt och medelsvår. Det kommer vara då så att alla hoppar den här minibanan 2 gånger, som att det är en minitävling. Sen hoppar alla lätt 2 gånger, fast Ines hoppar inte högre än mini. Men Theo, Teddy och Elise hoppar upp till medelsvår banan 2 gånger. Och sen så ser vi då vem som vinner alla olika grenar. Och jag kommer ändra till andra omgången. Om de hoppar liksom mini 2 gånger så kommer det här hindret till exempel vara första omgången så här. Men sen till nästa så kommer jag ändra det så här så att det blir lite mera så. Så alla kommer liksom hoppa lika högt och hindra på exakt samma sätt 2 gånger. Jag hoppas att ni förstår vad jag menar nu, men annars så ser ni ju när jag hoppar. Den här videon är väl sponsrad av Ebba Selar som har gjort den här selen. Jag älskar dekorbandet, kolla, det är sköldpaddor. Om ni kanske kan fokusera lite, ja, ni ser, det är typ fokus. Sömmarna är jätteraka, det är rakt sytt. Det betyder samma sak, det är samma sak 2 gånger. Det är sådana här svarta spännen, men det är sådana här bra svarta spännen. Jag vet inte vad det är, men vissa svarta spännen så går ju upp. Men det här är inte sådana, utan det här är bra. Jag vet inte om ni vet det, men många ibland svarta spännen när man drar så åker de upp. Men det här är inte de svarta spännen. Här på undersidan här, så det fransar upp sig lite, för det är inte bränt där. Så det blir lite så här fransigt. Det är också jättebra så här, det här är tillräckligt spänt. På vissa selar så är det så här jättestort hål här, så ryggbandet glider runt. Men det här åker inte runt om man inte drar det, så det är jättebra. Jag tänkte först att Ines skulle få den, jag beställde i storlek M, men den är lite mindre än mina andra M-selar, så det blir Teddy som kommer ha den. Jag mätte ryggbandet och det är exakt lika långt som Teddys andra selar, ryggbandet på hans andra selar är, så den kommer förmodligen passa jättebra på honom. Så som ni vet så är storleken lite mindre, så ja. Men det blir Teddy som får testa selen. Jag kan säga mer om den sen efter att vi har hoppat klart, när jag har testat den och sånt. Men jag börjar med Ines, sen tar jag Theo, sen Elise och sist Teddy. Och jag kommer ju liksom hoppa klart liksom allt med Ines, hon hoppar ju bara mini. Men sen Theo så hoppar jag liksom mini, lätt, medel och sen sätter jag in honom. Men jag klipper ihop det liksom så att ni får se mini efter varandra och lätt efter varandra. Ni förstår, så att ni hänger med lite, men ja. Nu är jag selar Ines, så nu kommer hon hoppa minibanan 2 gånger. Alltså förlåt för helikopter och allt som låter i bakgrunden. Vi får ju se sen då vem av kaninerna som liksom vinner mini. Jag gissar ju på Teddy, men vi får se. Och jag tror inte Ines kommer vara så duktig, för att hon brukar inte vara så duktig när hon hoppar hemma. Men vi får se, hon kommer vara på samma sätt som i min senaste vlogg. Förväntat med Ines. Hon ville liksom, alltså hon gick framåt den här gången. Hon kanske till och med får komma och testa på lätt idag, för det gick inte förra bloggen som vi såg. Men hon fick 0 fel första omgången. Noll för Ines är mini. Hon kommer få testa på lite lätt nu för att hon var så duktig idag. Men hon kommer inte vara med i liksom tävlingen mot Theo, Elise och Teddy i lätt. För hon kommer inte hoppa lika svårt som dem. Men jag ska bygga upp lite lätt. Jag har byggt den sista redan lite. De andra också. Ska vi se hur det går. Klara alla hinder. Nu är Ines klart. Hon var superduktig på lätt. Hon klarade alla hinder, alltså jag förstår inte. Hon förvånade mig verkligen. Liksom lite skillnad på om ni såg min vlogg från förra veckan. Men i mini hoppar hon då 0+0, så om andra ska vinna med henne får de inte riva någonting. Nu är Theo ute och det är hans tur att hoppa mini. Och det är exakt så som Ines hade nu första gången hon hoppade. Det andra omgången ändrar ju lite, men det ska ju göra Theo såklart och alla andra.
Theo fick ett fel i första omgången för han markerade en bom på grisen. Jag vet inte hur bra ni ser, ni ser tyvärr lite dåligt, men han fick ett fel. Han var ju väldigt bra, men han gjorde väldigt mycket glädjeskutt. Men han fick 1 plus 0 mini, så hittills leder Ines. Nu har jag tagit fram Elise, så nu är hennes tur att hoppa mini. Åh, 0 fel för Elise i första omgången. Noll fel för Elise i andra omgången i mini också. Hon hoppar alltså också 0 plus 0. Nu har Teddy tur på mini, men jag tänkte bara visa hur selen ser ut på honom. För han ska ju testa selen och den är jättesnygg. Den syns inte så bra för han har så mycket päls nu för han håller på fäller, så det är jättefluffigt. Men ja, ni ser lite. Den är jättefin på honom. Noll fel i första omgången. Inte förvånande för att Teddy brukar vara väldigt taggad när han hoppar så lågt. Nu har jag byggt om det till en lätt bana och det här kommer jag göra till en boxen till andra omgången. Och först ut är då Theo eftersom Ines inte hoppar lätt. Han gjorde glädjeskutt igen och sen så vet jag inte riktigt vad som hände på grisen. Han gjorde något konstigt och han rev det. Alltså förlåt så mycket för det här burrande i bakgrunden, men det är inte lätt att bo över en flygplats. Och de har haft på det ända sedan jag hoppade med Ines, så ja, jag kan inte vänta. Men nu har jag byggt till andra omgången till Theo. Och i vanligt tävling så hoppar ju alla kaniner första omgången och sen hoppar alla kaniner andra omgången. Nu hoppar ju alla första och andra omgången och sen blir det nästa kanin. Alltså han gör så mycket glädjeskutt. Han gör bara glädjeskutt genom hela banan. Nu rev han ju det här för att han gjorde ett glädjeskutt. Gud, den där fågeln skrattar typ också. Det är ju bra att han är glad, men han river ju en massa då. Men han fick då 1 plus 1. Nu är det Elise tur att hoppa lätt. Det blev ett litet fel för henne på grisen, men alltså gud, hon är taggad idag. Hon bara springer ju jättehårt. Plus 1 för henne i lätt. Gud, 1 plus 1 är lätt. Nu är det bara Teddy kvar i lätt. Nu är det dags för sista starten i lätten, alltså Teddy. Teddy fick 0 plus 1 i lätt, så han rev faktiskt ett hinder. Nu är banan ändrad till medelsvår, alltså dagens sista klass. Och först ut är Theo, som vanligt. Eller han var inte först i minimen. Vilka hopp han tar, men ja, han gjorde glädjeskutt igen, men han rev inte för att han gjorde det. Han fick 0 fel. Men nu har jag ändrat till medelsvårs andra omgången, alltså sista omgången för Theo. Nu har jag maxad medelbox här i slutet. Vi lovar nu för Theo. Om Theo och Liz ska vinna så måste de också få 0 fel. Men nu har Theo hoppat klart och han var verkligen jätteduktig och väldigt glad också, vilket var väldigt bra. Nu har han väldigt våta tassar. Ja, du får gå in och tolka dem, Theo. Nu är det Liz tur i medelsvår och hon har stor press på sig för Theo hoppar ju 0 plus 0. Det blev 2 fel för henne i första omgången, så nu ska vi ut på andra omgången. Jag har redan byggt om det här inne, men jag ska bygga om andra också. Då
två sista hindren kraschade hon lite halvfin i, men annars var hon djup, superlycklig. Så hon fick 2+2. Nu är det svart Teddy i medelsår. Det blev 0 fel i första omgången, och om han nu nästa omgång får 0 fel också så kommer han ju antagligen vinna, för han är förmodligen snabbare än Theo. Men om han river någonting så vinner Theo. Han hoppar på 0-0 i medelsår. Jag tänker att du ska få hoppa lite mer annars, för att han är ju elit. Jag tänkte att han ska få träna lite elit, så jag kommer hoppa lite elit med annan takt. Nu är jag då på klart, och den här selen funkar jättebra. Teddy drar ju väldigt mycket och sånt, och den har liksom hållit, så den är bra kvalitet och sånt. Det är att den fransar sig lite eftersom det inte är bränt, men annars superbra. Så jag tycker absolut att ni ska gå och kolla in hennes sida. Jag länkar hennes hemsida och hennes Instagram i beskrivningen om ni känner att ni vill kolla in hennes selar. Tänkte jag att vi tar tävlingsresultaten. Tävlingsresultat låter ju konstigt, för det var ingen riktig tävling, men resultaten av hur det gick för kaninerna. Ni har säkert att det regnar ganska mycket, men jag hoppas inte att ljudet blir allt för dåligt på grund av det. Mimini är på 4:e plats. Med 1 fel kom Theo. Sen så är det tiderna som liksom har avgjort, men jag kommer inte säga tiderna, utan bara så här, den som jag säger att kom 3:e plats har helt enkelt haft sämst tid. På 3:e plats med 0 fel kom Ines. På 2:a plats med 0 fel kom Elise. Och på 1:a plats med 0 fel kom Teddy. Så Teddy vann Mini. I lätt på 3:e plats med sammanlagt 2 fel kom Theo. På 2:a plats med också sammanlagt 2 fel kom Elise. Och på 1:a plats med 1 fel kom Teddy. Och i medelsvår på 3:e plats med sammanlagt 4 fel kom Elise. På 2:a plats kom Theo med sammanlagt 0 fel. Och på 1:a plats kom Teddy med sammanlagt 0 fel. Så Teddy vann alla tre grenar. Jag har tyvärr ingen pris till Teddy. Jag tänkte att jag skulle hitta något sånt som jag hade så här i challengen mellan Theo och Ines. Men jag hittade inget. Men han kan få en godis. Okej. Tack, grattis för att du vann. Det här är dock pellet, inte ens godis. Men det var det jag hade här ute. Hej, du var till. Så, grattis Teddy, du var superduktig. Men det var helt enkelt den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Jag vet att ljudet här var lite dåligt, för det var så mycket så här helikopter och saker som störde. Men jag hoppas att ni hörde i alla fall. Och som sagt, kom ihåg att gå och kolla in Ebba Selars hemsida och Instagram om ni vill det. Och ni får gärna trycka på tummen upp om ni tyckte att den här videon var rolig att kolla på. Så syns vi i nästa video. Hej då!